Okej, hej. Jag heter Johan Löfstedt och jag är regissör till filmen Småstad som visas här ikväll på Elektra i Västerås. Det är en slags hybrid mellan dokumentär och fiktion där min släkt spelar sig själva i en delvis fiktiv historia. Tack, det är bra. Så kan vi fortsätta med, vad har du för förväntningar på när du möter publiken så här när du kommer ut? Jag har visat filmen och varit med på några visningar, men inte jättemånga, en handfull. Och vad jag förstår så är den på olika sätt, att den blir, man blir lite emotionell och att den på olika sätt så identifierar man sig med människorna i filmen. Och att det liksom är vardagen, och vi har försökt att göra vardagen intressant. Så att jag, förväntningen är nog att den på olika sätt kan påverka och känna att man blir tagen eller påverkat på något sätt, helt enkelt. Tack. Tänkte en kompletterande där. Jag hörde ju att i Vadstena så gick de för fulla hus. Hur är det som filmregissör att en film möts med sånt positivt? Alltså det var väldigt roligt, för vi lyckades få till förhandsvisningar i hemstaden Vadstena så att min släkt fick möjlighet att visa upp den för alla sina vänner och arbetskamrater. Och en, jag tror att det var en femtedel av hela befolkningen i Vadstena gick och såg den på min gamla högstadieskola. Och det var väldigt, väldigt roligt att få göra det. Tackar, tackar. Tack. Jag är jättenöjd. Ja, bra.